Tycker du om byggbolagen som innehav i en portfölj? Nej, jag är faktiskt allergisk mot dem. Jag köper aldrig. Mitt intryck är att den som räknar mest fel får uppdraget. Och så att, inte ens med pistol mot tidningen skulle köpa någon av de där tre. Det var väldigt Mats Kviberget svar tycker jag. Fastighetsbolag då, det äger du gärna. Ja, men det är en helt annan sak. Det är ju en tillgång som... Men jag vill ju ha en tillgång som är attraktiv. Och jag har ju suttit i Fabege's styrelse i över 20 år. Och det är fantastiskt. Bara det att skapa hela arenastaden är ju otroligt fint. Även det man har skapat med Hagastaden har ju varit jättelyckat. Och man kan prata mycket illa om Oskar Engelbert, men han har ju skapat väldigt vackra miljöer. Sen kanske inte han varit så duktig på att räkna. Det är bara se på aktiekursen. Och så kör de lite för fort de där killarna allihopa, oavsett om de heter Arne Hult eller Erik Pålsson. Erik Pålsson har ju dragit sig tillbaka, men han körde ju väldigt fort. Och det är klart att du vet ju själv, när du kör bil fort så är det lättare att hamna i en olycka. Om vi börjar med Oskar, där är det ju faktiskt fortfarande delägare, eller en betydande ägare får man väl säga. Oskar Properties. Men det är ju inga pengar, de sjunker ju varje dag. Akelius då, har seglat upp som den stora profeten i den svenska fastighetshimlen. Jag tycker han har varit väldigt försiktig och klok, och jag har stort förtroende för honom. Men han var ju nästan persona non grata när jag började med aktiemarknaden för 40-50 år sedan. Det är klart att om man har rätt så blir man inte tagen på allvar om 80% tycker tvärtom. Men nu tycker jag alla som Akelius. Nu är han ju Guds gåva till mänskligheten. Har du några reflektioner över Rutger Arnhults position i det här bolaget? Alltså, Rutger är ju en person som är väldigt lätt att tycka om. Men de körde ju allihopa, de här Celine och han och vad de nu heter allihopa. De körde ju 250 km timmen på 50 vägar och köpte in över sig varandra. Och jag hängde inte ens med i turerna. Jag reagerade på att Rutger Arnhult sålde den här pistolposten i Castellum till Akelius under en tyst period med hänvisning till att det var någon form av tvångsförsäljning. Har du någon reflektion över det? Det är klart jag har, men alla de som har haft marginalförsäljningar på grund av överbelåning, men man ska ju aldrig försätta sig i den situationen som företagsledare att man tvingas att göra tvångsförsäljningar, i synnerhet inte under tysta perioder. Men det var ju samma sak med EQT, att de gjorde en försäljning under förbjuden period. Men så länge det gäller Wallenberg så är det aldrig någon som går på dem på det sättet. Finansinspektionen lade ner sin utredning ganska snabbt. Stockholmsbörsen tog rygg på Finansinspektionen. Borde frågan ha granskats ytterligare? Nu har EBM tagit hand om det här. Men EBM har jag själv upplevt under HQ och de imponerar inte så jättemycket. Det är en väldigt märklig uppfinning när polis och åklagare jobbar tillsammans istället för att de jobbar separat som man gör i alla andra utredningar. Ja, vi stannar vid EQT-försäljningen. Jag tycker den är väldigt intressant. Har du några reflektioner över vad det gör för förtroendet på marknaden när man kan bryta ett ingånget avtal på det här sättet? Jag tycker man står för det man har sagt att man ska göra. Men jag har inte satt mig in i det där. Och EQT är ju väldigt mycket smarta människor så att de lyckas nog klara sig ur det där. Ja, det har de ju gjort, även om det... Ja, vi har inte sett vad EBM gör ännu. Nej, återstår. Har du någon rekommendation, någon uppmaning till EBM? Jag tycker rätt ska vara rätt. Ska vi åka ut i rymden och prata om Ovzon lite grann? En tittare påpekar att den känns lite bortglömd. Hur har du resonerat kring den investeringen? Bortglömd. Alla förhoppningsbolag är ju bortglömda när räntorna sticker. Så att det är ju inte bara Ovzon utan varenda en. Även hela Bures innehav har drabbats hårt av det här och att förhoppningsbolagen är rätt tuffa. Och Ovzon måste ju få upp den där raketen innan man bara snackar. Men vi skickade ju upp en raket i helgen nu som heter Mats, det gillar jag. Eller är du sur för att den inte är Gabriel? Ja, men klarade den sig? Gick det bra för raketen?
Ja, det fungerar. Fick de första signalerna i lördags. Hur var du drivande att du skulle heta Mats? Ja.